Vad gör vi då, Karin? Vad gör vi? Ja, vad ska jag göra? Jag ska sjunga och du ska gissa vad det är för låt. Se om jag kan nu. Lights burning, sing to the town. Everybody sing a night and winter, no, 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 no. Oh, did you do? Playing with fire! Ja! Såhär 3 år senare. Playing with fire! Jag har redan sjungit det såhär 4 gånger. Liamo! Liam ju! Jaha, Liam. Liamo. Sit down. Har du hört den här låten då? Jag tror inte du har hört den här, så jag vet inte om det är taskigt kanske att ta den. Take it. Jag ska sätta lampan mitt på bordet. Ja, det är bra, då ser man vilket lag vi är. Inside. The danger gets me high. I help myself, cause I can tell. I love the smell of gasoline. Har du tagit den här? Jag har, den här har du satt på i bilen någon gång. Ja. Ja, skitnöjd också. I've always liked to play with fire. You. Dead boys like you tear my heart in two, doing what you do. Alltså jag vet vad det är för låt, men jag kan inte sjunga med. Taking me for a ride, telling me pretty little lies. But with you I can't resist the dinner I met you. I never felt good enough before I let you in. I've already given up. Kan du inte? Alltså jag har ju hört den här. Men jag kommer inte på vad den heter. Boys like you. Ja. There were none of a boys like you. So many people gonna say that they want you. Their mix. Think that they really care. So many people gonna say it's time, and you know it's gonna be. Är det Gabby DeGraw? She knows. Fast den är mix. Den är inte lika bra. Det är inte lika bra, men det är den. Say that they want you. I'm in love with a girl that knows me better. Ja, bara så att ni vet, hade vi filmat typ en halvtimme, så nu har vi inte lika roligt längre. För att missa att filma in det. Oj. Det är därför! Det är därför vi inte har lika roligt. Nej. Fy fan! Jag har just... Det låter som du äter chips typ. Once I was 7 years old. Jag tänkte jag skulle ta dem. Vad sa du? 7 years old. Jag bara... Nej, 7 years. Twig my phone and I'm a little bigger. Nu kör vi! Det är så jävla kul, det här är lite kul för den är lite speciell med låten. Okej, jag gör det till mig lite också så det blir lite svårt. Svårare. You come in like home. What you want from me? Try to pretty hard, oh, okay. Against the wild. Baby, you got me like home. Nothing to fall apart. Vad heter den här då? Yes. Då
Nej, nästan. And baby, if it's fine, fine, just to get close to you, burn something, babe. Just to get a taste, must be love on the brain. Must be love. Love on the brain. It beats me black and blue, but it fucks me so good and I can't get enough. Yeah. Men vad fan? Ja. Vad fan är det här? You're giving me a minute. To let you go, you give me a minute. Ooh. Låtsas att du inte kan. Jag vet vilken jag ska sjunga. Åh, den här är så fin. Och jag vet vilken jag ska sjunga. Jag vet vilken jag ska sjunga. Är du med? Ja, nu kommer jag sjunga en ballad här. Alla kommer börja gråta. Ja, alla börjar grina. You think it is a compliment. Kan du den också? Ja. Vad är det, Taylor Swift eller? Nej, jag kan den inte. Det är fel tonart. Ja, men alltså det är bara män som sjunger på min lista. Ja, det är män vi gillar. Ja. There's nothing I could do to you. Nothing I can ever do to make you see what you mean to me. One, don't pick up the phone. You know it's gonna call you when you're done and alone. Det är också en man som sjunger, så nu kommer det att vara jävligt. Every day, every night, I wanna see you, baby, staying out of my oh, my needs for you, for your love and reach us, definitely if I do. Det här är ju väldigt speciell låt, den har inte jag hört. Va? Va? Alltså jag kan inte bara... Nej, men du kan ju bara, det här får du såhär. Snap back to tattoos, snap back to tattoos. Kan du det? Ja, det var ju roligt. Det var ju kul i början i alla fall. Tills vi bara, nu har vi sjungit alla låtar.